Då ska jag sammanfatta kort det vi hittills har pratat om som alltså bör finnas med i ett skuldebrev. Även om det är viktigt att poängtera här igen att det är inget formalavtal. Alltså egentligen kan man utforma det som man vill. Men givetvis utifrån den argumentation som jag har haft här så bör man ha med vissa delar. Och vi kommer se sen att man kan lägga till ytterligare delar när vi pratar om säkerhet. Alldeles strax här så kan man ha med säkerhetsreglering också i skuldebrevet. Och vi kommer lägga till det lite senare, men än så länge så håller vi oss till de här delarna som vi har pratat om. Alltså vem som är borgenär och sen så de olika kreditvillkoren. Så, låntagare, vem är låntagaren? Namn, adress och personnummer eller organisationsnummer om det är ett företag exempelvis som har lånat pengar. Betalningsåtagande till Kalanka betalar låntagaren ett visst antal kronor enligt bestämmelserna i detta skuldebrev. Och då kan vi utifrån den här betalningsåtagandet så kan vi då definiera vad det är för typ av skuldebrev. Och det är alltså ett enkelt skuldebrev. Till Kalanka betalar låntagaren. Det finns en namngiven borgenär och det finns ingen uppgift om att det här skulle vara ett orderskuldebrev, alltså att man kan skriva in en ny borgenär bara på befintligt skuldebrev. Utan ska det här skuldebrevet överlåtas, för det kan man göra även med enkla skuldebrev, då måste man alltså upprätta ett sådant överlåtelseavtal. Ja, ränta. Krediten löper med en årlig ränta om 8 procentenheter exempelvis. Och räntan betalas månadsvis i efterskott från och med idag. Exempelvis skulle man kunna skriva så. Amortering. Och då ser vi förresten att det är en bunden ränta där på en viss räntesats. Man skulle kunna ha en rörlig räntesats också. Amortering ska ske den sista dagen i varje månad från och med idag med ett belopp om... Ja, och så definierar man hur mycket man ska amortera och sen så då jämte ränta enligt bestämmelserna i detta skuldebrev. Och utifrån den här amorteringsplanen så kan vi alltså se att det är en rak amortering som vi har valt. Vi har definierat ett fast amorteringsbelopp vid varje amorteringstillfälle och vid sidan av det sen så tillkommer då ränta på det belopp man har kvar av skulden. Och dröjsmål har vi fått med här också. Dröjsmålsränta utgår med en räntesats om 8 procentenheter över gällande referensränta. Så skulle man kunna skriva, man skulle också kunna skriva som jag tog i tidigare exempel att dröjsmålsränta utgår ifrån bestämmelserna då i 3 och 6 paragraferna i räntelagen. För det är ju det, det är där det står om 8 procentenheter över gällande referensränta. Och sen så en underskrift från låntagaren. Man kan också tänka sig ett förenklat skuldebrev för att givetvis så kan vi hamna i situationer då vi inte, då vi tycker att det är onödigt att ha så här mycket regleringar. Men vi ändå vill ha ur bevissynpunkten någon form av skriftlighet på det. Då kan man välja ett förenklat skuldebrev. Alltså inte ett enkelt skuldebrev utan ett förenklat skuldebrev. Där det då kan stå så här till exempel till Kalanka eller order betalar jag senast den och så ett datum. Och så ett visst antal pengar jämte 8% ränta från och med idag. Då kan vi alltså se här att vi har ett orderskuldebrev. Ett förenklat orderskuldebrev. Vi har ett slutdatum på när krediten löper ut som det står. Och vi har hur mycket. Och vi har att det ska betalas en ränta under perioden. På då det beloppet, när man återbetalar hela det här beloppet så ska man alltså betala 8%. För här har vi inte avtalat om någon amortering. Så att 8% ränta ska betalas den dag vi har definierat som sista betalningsdagen. Och sen så har vi en underskrift. Det är ett förenklat skuldebrev. Och det väljer man lite som man vill. Och som sagt, vad ni kan ju utforma de här. Som ni själva vill. För det är inget formalavtal. Men tänk på att ur bevissynpunkt är det bra om så mycket som möjligt framgår.